Det här är RUT900, en bra instegsrouter för 3G och till exempel M2M applikationer. Häng med så ska jag berätta mer. Det här är RUT900, en bra instegsrouter för till exempel M2M, automationsapplikationer, fastighetsautomation och så vidare. Applikationer där man behöver ha en något robustare hårdvara än konsumentprodukter samtidigt som pris är en faktor. RUT900 den har fyra stycken internetportar. det är tre stycken LAN-portar och en WAN-port i botten. Och på ovansidan här så ser vi två stycken antenner för 3G samt två stycken wifi-antenner, så den här routern den har både trådlöst nätverk och trådbundet nätverk. WAN-porten gör att routern kan fungera som backup för en fast internetuppkoppling och då träda in om den fasta uppkopplingen tillfälligt avbryts, till exempel. RUT900 den har dubbla simkort som standard och simkorten sitter inmonterade bakom den här luckan så de är inte lätta att ta ut utan de sitter väl skyddade. Routern är inrymd i en robust aluminiumkapsling och den klarar temperaturer från 40 till plus 75 grader så den har ganska bra temperaturtålighet. Routern kan monteras på din skena det finns ett DIN-fäste som man kan fästa på ena sidan av routern och all konfiguration sker via en webbläsare. Och Routern har då inbyggda tunnelprotokoll som till exempel OpenVPN och L2TP som är lätta att komma igång med, med just den här routern. På ena sidan av routern så finns det en statusdiod och sen så finns det också en täckningsindikering med fem staplar och det här är jättebra när man installerar den här produkten för det är lätt att se vilken täckning man har på platsen. Routern bygger på ett stabilt Linux-operativsystem och den har dubbla firmwareversioner där en firmwareversion kan vara en så att säga grund firmware och sen kan man ha ytterligare en firmwareversion i och det här kan vara bra om man behöver uppgradera routern till exempel så vet man att det alltid finns en firmware som routern kan återfalla till om något i den nya firmwareversionen inte skulle motsvara förväntningarna till exempel. Om du vill veta mer om RUT900 eller andra produkter som 3G och 4G-routrar, kontakta oss eller ta en titt på vår hemsida www.induowireless.com. Tack för att du lyssnade!